Men Ingemar Bohman dansade på Sommarstugebron i Hemnäs och tittade på solnedgången. En afton i vår stuga, vårt lilla käll, satt jag i solen i bälliga spel. Himlen var blå och allt var underbar. Jag kände mig som en kung i klar. Tonerna gingo och tonerna gick ut över sjön som där låg spegelblank klar. Då fick jag syn på små lätta moln som steg upp i horisonten borta i öst. Och jag tänkte som så, ge mig styrka och tröst, ska dagen ända i kulen höst. Men solen den gick ner bakom dessa mål och var det oförglömligt sceneri. Det var så vackert att det ej beskrivas kan, ett färgspel utan att like därvid. Nu var Rembrandt en målare av högsta klass, men undran den blev just då den, att den som målar för mig upp på himlen nu kan ingen människa liknas vid. Nej, den som målar för mig upp på himlen nu kan ingen människa liknas vid. Så därför, o vänner, ett råd jag nu ger, stanna upp och se er omkring. Livet har fägring och mening uti alla dessa och enkla motiv. Det du har i din närhet är ändå så att det ger trygghet och lugn och ro. Så varför ska du då alltid mot det okända se, när lyckan kanske står på din bro? Nej, varför ska du då alltid mot det okända se, när lyckan kanske står på din bro?